Okej, då kör vi Grästorps mountainbikespår. Det blåa spåret. Häng på. Här kommer det lite dropp. Längs med vägen har vi lite frivilliga hinder. Den här stenen till exempel. Så, då kommer vi upp i dalen. Här kan man välja. Rakt fram, safe. Eller höger så tar vi droppen. Tillbaka ner i dalen. En liten balansbång. Lite lera. Här kan man börja ta sats lite för hoppet här nere. Här så kommer vi till ett bra litet bunnyhoppställe. Vi siktar på. Där. Så in i skogen igen. Här kan vi vika av vänster om vi vill till det längre spåret. Vi håller oss på det blåa. På det röda kommer man tillbaka precis hit. In i skogen. Mycket hygge och arbetsområde där. Här kommer det lite små tricks igen. Mindre hopp. Och så upp för backen. Mm.
och ner för backen och runda. Eller så kan man gena. Här har vi grusade delar för att skydda rötterna, men det ger lite flyt. Det ser lite spånga här. Tekniskt uppför. Så, nu kommer vi upp här för första gången. Så nu kör vi rakt fram. Så, då kommer vi till en liten spurtsträcka här som börjar nu. En favorit. Kort, men gott. Här korsar vägen tillbaka. Kommer vi snart. En liten sten jag gillar här. Man kan gena över om man vågar, eller så tar man spången. Så, nu är vi här andra gången och tar det vänster. Så, nu gasser vi igen, så är det ett litet dropphopp här framme. Här kan vi ta balansen. Oh.
Och så var vi tillbaka. Good ride!